Då är vi live och vi kommer spela Jurassic World Evolution med Fender XD. Tjoho, tjoho. Spännande det här. Ja. Jag har bara sett pyttelite av det här. Ja. Jag har ju testat lite av det här spelet innan. Och tycker det är intressant. Ja, det är krångligt är det. Var det svårt eller? Ja, jag tycker det är svårt. Man kommer till en viss punkt och man inte riktigt... Jag kommer inte riktigt vidare i alla fall. Mm-hmm. Ja, men så. Det ska vi försöka lösa. Yes. Så. Och det är spännande, det är ju så här jag brukar göra med en massa folk när jag spelar. Jag har inte gjort det tvärtom någon gång. Riktigt. Mm-hmm. Eller någon gång kanske, men det var... Det är inte ofta jag gör det. Så. Ah. Ska vi dra igång? Vad du? ShroomsOnDuty live fick jag med den här. Wow, det måste vara en galen snubbe alltså. Ja, jag vann. Jag ska bara hämta en grej, så drar vi igång strax. Okej, ja, ja. Strax. Då är vi igång. Sådär. Och så ska vi kanske kan ju vara snällt att skriva till han som faktiskt har sagt till att jag ska skriva när jag kör. Mm. Och så ska jag kanske dela min stream också på Facebook. Och på de ställena som jag vill att folk ska kunna komma in och titta. Mm. Eller hur? Och det är riktigt bra bild också. Nice, okej. Jag vill se, jag kan ju göra någon liten... ja, jag måste... Eller ja, det hoppar. Jag kan göra nästa gång, kan jag. Är det okej att jag... vet du det? Att, vad säger man? Jag vet inte. Nej men, jag skriver in att jag spelar med dig. Men det har du redan sagt ju. Vad menar du? Jo, jag tänker på Facebook. Ja men Fender XT, det är ju klart, det gör det. Det är ju fan. Eller menar du ska tagga menar du eller? Ja. Ja nej, jag skriver bara Fender XT där, bara. Okej. Så. Så där, då drar vi igång det här då. Spännande, spännande. Och nu kommer vi då köra över allt som är autosparat. Men jag sparade ju min testgrej utifall att. Welcome. My name is Dr. Ian Malcolm. You may have heard of me. Well, correction, you should have heard of me, especially now that you're here. So before you are the islands that you need to manage, if you can. The five deaths. Jeez, if only there had been five. Okay, this is as good a place as any to begin. Hörs det bra? Ja. It's relatively stable. Yeah, you can get your feet wet here and you should. Just diving into the deep end of the pool is where the big angry hungry things are and you want to be ready before you try that. The Jurassic World. I'm Cabot Finch, public relations and crisis management, and I'm here to help you. You'll start by building a Hammond creation line. Hammond creation line. We've already started on an enclosure for you. You should just attach it to the side. But watch out for dinosaurs. Ah, just kidding.
Jag måste säga, det första jag reagerade lite på är att det var lite trökiga röstskådespelare alltså. Ja. Yeah. Prata lite, lite liksom, lite fegt att nu ska ni ha det kul här. Ja. Och det första vi ska bygga då är ju den här. Hammond Creation Lab. Yes. Det här kan man alltså forska fram, kan man sätta över stängsel alltså? Ja, yeah. Den här ska ju sättas här. Mm. Ska vi ha den där? Eller ska vi ha den här? Nej, du får bestämma du det. Det får du... Jag hänger inte riktigt med på hur, varför det är... Det är alltså att, jaha, det ena delen ska vara... Den ena delen ska vara utanför. Ja, och andra delen ska vara innanför. För det är här de kommer ut sen. Ah, ja, ja, nu fattar jag. Jag är inte säker på vilken sida som var... Parken, så att säga, liksom. Mm. Parken är alltså på den sidan. Jag tror parken på den här sidan, typ. Alltså parken blir ju där man vill ha den. Men de, man får ju börja här liksom för att lära sig. Ja, ja precis. Ja, men jag förstår. Och så måste man ju ha en väg. Ja, ja, man. Ja, men så, så som det är. Det är lite rollercoaster-tacon över det. Ja, de, jo, det är det. Så nu kan vi ju då göra en dinosaurie om vi vill. Aha, och man kan bara ta en där då? Ja, den här är den som går att ta. De här går inte att ta än. Nej, de har ju inte lyckats få fram än. Det ser att Ops är ju chill där alltså. Men eftersom jag har spelat det här lite innan. Mm. Så är jag ju lite... Lite före. För jag gjorde ju misstaget förra gången. Att inte sätta ut någon mat. Ah, så du vet att man sätter ut mat nu innan. Ja, det kan vara bra att göra det. Ah, men det kan det ju kan faktiskt vara så att det är låst nu, ja. Det, ah, ser det ut som att det är låst här, ja. Man kan inte man göra det misstaget igen. Ja, alltså det hände ju typ inte så mycket, men det tog ett tag innan jag förstod det. Ah. Ja, och nu vet du det. Nu vet jag ju det. Watch him. Ah, där nere, 2 miljoner typ har du. Ja, du kan create 2 stycken här. Nu är det 3 stycken som är inne och tittar, så varmt välkommen till ShroomsOnDuty och Fenders XT. Fender XT. Fender XT. Ja. Jag sa byta namn till det. Yes. Fender XT. Och vi håller på att testa det här nya spelet. Det kom ut precis häromdagen. Och ja. Nu är första dinosaurien redo. Och om ni vill att vi ska döpa den till någonting, skriv det i chatten. Så döper vi den efter vad ni vill att den ska heta. Hej på dig. It begins the most precious moment, the result of incalculable actions and reactions, trials and errors, genetic mutations and unknowable combinations, chaos, all leading to a living, breathing, thinking being, an entity, distinct and unique, and now we, you, just manufacture them. So, well done, I guess. Men jag gillar inte att han, alltså det är ju han skådespelaren som är med i filmerna ju, är det som pratar? Ja. Yeah. Så nu ska vi välja här och ska börja med för kontrakt. Science, entertainment, aha, eller security. Om man klickar på dem, väljer man dem då eller? Ja, det gör man. Det var synd att man inte kan läsa någonting om dem eller så. Of this contract, you can only take more work for any division. Request division contract from the control room. Men jag vet inte. Alltså tar vi science, då kan man forska fram snabbare. Så kan det vara. Kanske. Så har vi provat det. I'm Dr. Dua. I run the science division of our operation. Okay.
You're going to need to build your reputation in the science division. Not easy with me around, but you'll manage. That means managing our dinosaur population and seeing that they are flourishing. So should we build a connect expedition center? Tracks can be requested from the division heads inside the control room. Complete these to increase your reputation and gain additional revenue to keep expanding your park. Det är snyggt ändå, ja. Men nu vart är hela parken alltså? Den är ganska liten just nu, va? Ja. Och den här cirkeln, har jag allt det här också? Ja, här kan vi bygga. Jag vet inte hur långt riktigt vi kan bygga, men... Men just nu är det bara en liten cirkel där, va? Ja, just nu är det just bara här. Ja, nej, om du går ner lite där, menar jag. Där staketet börjar där, ja. Det här? Eller nej, ja, man går där ute, ja. Och så kollar man ju sådana där inne i stängslarna. Ja. Jag tänkte att där du har muspekat nu, att det är liksom parken, så tänker jag att det är. Mm-hmm. Men så är det ju inte. Nej, här går man ju och kollar liksom. Fast då, man kan sätta ut grejer som gör att så någon kan kolla bättre. Men det de vill att vi ska bygga är den här. Ja, den har man ju råd med. Då är frågan, vart vill vi bygga den? Ja, nu börjar jag fatta lite. Och, ja. Nu ser jag. Jag slänger upp den där då. Oj, och så ringer det såklart. Jag ska bara kolla så det inte är något med läkare eller någonting. De borde inte ringa så här dags, men... Ja. Här är vi då. Och... Se om det kommer ut någon Expedition Center någon gång. Och ljudet för fan allt. Mm. Jag håller på att spela Fallout Shelter och Horizon Zero Dawn. Om någon vill se det på min kanal, med någon som är inne och hör vad jag säger. Som är Fender XT på YouTube. Och jag har totalt fastnat för Horizon Zero Dawn. Så, I'm back. Ja. Back again. Men vi vill ha den där då, säger vi. Mm. Hörs jag? Jo, jag borde höras ut i... Ja, det gör du. Så. Så, ser han också. Varför kommer vi inte åt den här? Det kanske är att man måste göra vissa grejer först. Mm. Ja. Det står att det är två stycken inne i alla fall. Så... Ja, det är trevligt. Två är bättre än ingen. Yes. Två är bättre än en. Fast en kan vara bra också. Utan enkel. Där har vi... Det är hon från de två nya filmerna. Ja. Ja, bara, de pratar för tillgjort tycker jag bara. Jag lite stör lite på det. Men... Det här är ett mission tydligen. Det har inte jag gjort. Mm. Men det är ju den. Den vill jag ju få tag på. Så vi ser att toppsvärger. Jo, men den får vi ju sen. Men jag har inte... Ska vi starta mission då? Ja, jag löser på vad står det här. Eller, jag skiter det. Jag går in igen där. Kan ni det? No. Nej, jag skiter det.
I'll show you through. Show you through. Är han bara visa exemplar där? Jaha, nej, det var nog inget uppdrag, det tror jag inte. Det kanske var bara... Det var nog bara att visa, liksom. Mm. Så måste vara det. Ja, just det. Då går vi ju minus. Ja, det var inte bra. Minus kan inte vara. Det är skitdåligt. Ja. Som är de här gula är... Det här är ju liksom ett spel som man får ta bråttom framåt liksom. Nej. Låt det ta sin tid. Okej. Okay. Då ska vi ju välja någonstans här då. Vad är det som är där uppe? Står det en till lättare där? Det ser ut som du såg vad jag pekade. Jag pekar på den. Aha. Här har vi fått den där... Vi har nog fått den här som vi tog fram med, antar jag. Sånt här är faktiskt bra. Om man vill lära sig om det är sådana, ska man läsa det då? Yes. Det var okej. Och det är lite kul att de faktiskt har med. Ja. Hon är det. Varför förstår jag ingen databas för? Ingen. Ingen databas. Och här har vi ju någonting också. Vad är det här? Mm. Ja, det är ju det, vad de använder för det, olika DNA, ja. Ja, så är det. Mm. Och så... Vad är det här då? Aha, det är ju... Ja, det är en ön där. Ja, just det. Det ska man försöka låsa upp allting då. Ja. Oj, vad är det? Jaha, jag går in där. Där har vi ju då... Kan man se? Jag vet inte. Hon är riktigt bra. Jaha, men det där med Mr. DNA. Den är med i första. Ja. Ja, visst är det. Vad går upp igen förresten där? Det är Mr. DNA. Där står det... The character was reimagined for your world to fulfill the same purpose for guest in the innovation center. Okej. Okay. Ja, gör som du. Nu behöver vi göra någonting, annars kommer vi att förlora alldeles för mycket pengar. Men vi ska ju måste nog forska fram på något sätt någonting här. Jaha! Och det här kommer ju upp varje gång man släpper ut en ny dinosaurie. Eller släpper ut en dinosaurie. Det behöver man inte se på varje gång. Och nu behöver ju de ha mat. Ja, visst är det, pratar vi om det. Jag tänker ju, vart det bästa stället nu? Nu måste vi tänka. Typ. Här kommer det bli bra, tror jag. Vi ska bygga till en till grej här direkt. Ja, men det kommer under marken. Det var lite chill faktiskt. Vad är det? Jag får kan titta på det. Sitt tittar där på, eller? Mm. Det är inte så bra där. Aj. Har du en telefon i närheten? Okej. Det måste det vara. Men min telefon död gör inte. Nej, vad händer? Det låter som att det är någon strömgrej. Precis. Nej, jag gör ingenting. Det är sådana här störningar du vet, kom det. Ja, jag förstår vad du menar. Jag hörde ingenting. Vad gör den där då? Du kan ju ställa den där inne. Men då kommer man inte åt den, antar jag, om någon... Nej. Där,
Det är därför jag ville ha den här egentligen. Det är som ett litet utkikstorn typ nästan, fast inte, eller utkiks... Ja. Men det funkar, de ser ju fortfarande i maten där. Pappa, jag ser inte något... Ja, de försvann träderna. Jag tänkte säga så här, jag ser inga dinosaurier för det är en massa träd i vägen. Ja, nu har vi betalat 30 000 för det här. Nu får du kolla på trädet. Åh, fy. Kanske att det är en svans eller något i alla fall. Då ska vi se, den har ingen el. Den behöver el. Utan barnsligheter. Varför började inte det första huset där? Va? Varför började inte det första huset där? Ingen aning, helt ärligt. Det står fortfarande att det är två stycken som är inne. Ja, det är tydligt att de har fastnat och kan ha somnat i sig. Ja, det kan de ha gjort det med. Så här har vi dinosaurier. Vi har inte fått in några namnförslag än. Dock vet jag inte hur vi nämner den. Nu. Vi kan döpa dem till Yoda och Fender Extra. Nej, den är triceratops som vi får ta på den, den sitter fan direkt. Den första. Ja. Jag bestämde, ja. Och där kan vi döpa den till... Döp vad du vill. Eller du kan döpa den till... Nej, du kan inte se vilka som är inne. Eller kan du det? Nej. Ja, det hade varit kul, du kunde döpa den imorgon. Vi kan kolla här. Nej, jag kan inte se härifrån, men du kan gå in och se. Kan jag se vilka som är inne? Ja. Mm, jag ska se vilka som är inne här då. Men nu, jag vet inte ens vilken... Jo, Twitch... Alltså, jag kan göra så här och se. Det är en... Att logga in. Drakmästare inne. Så ja, den men det blir bra namn. Det är ju skickare namn. Ja, kör vi på. Vår första, en av våra första dinosaurier, Frida Drakmäster. Lysande. Det är inte livet än. Ska vi se. Ska vi... Så, få upp. Vi hoppas att Drakmäster inte dör. Nej, det vore lätt om Drakmäster dör på riktigt. Ska vi försöka göra någon nytta nu då och försöka få lite... Vi måste kunna göra någonting med det här research center vi köpte. Ja, här är fossil. Jag tycker att ni som är i chatten kan ju faktiskt skriva hej. Och if you are from another country and Sweden, so say hi or something. Let's, if you can, write hey. Så vi har vi fått yeah, we got fossils. So we need money now. Yeah. Here you got your dino. Ja, men det då kostar det va? Vi sträckte en och 10,000. Då kan man sälja. Du kan sälja det för 27. Eller... Så måste det vara. Men du kan... Ja, jag köpte på det. Så, och så ska vi ut och leta med DNA.
Den här ShroomsOnDuty, det är två som kollar på den. Ja. Yeah. Det blir snart tre. Vi kommer behöva en sån här. Vi kommer behöva de här två. Man kan se om man kan få med det flummiga mer här. Vi kommer behöva den här, för den här Ranger Station, för att kunna sköta om våra dinosaurier, om de blir sjuka, för att kunna fylla på med mat och kunna laga grejer om sånt går sönder. Så den, och ta bilder också, säger jag. Och ta bilder. Så, gonna buy it. Jag är ju fotograf. Och så är det mer vi behöver. Vi behöver en sån också. Kan vi ha den här, tror? Nej. Där går det. Kan behöva dra med el, tror jag. No power. Hur löser vi det? It looks like you've run out of power. That's not good. Build more power stations. That's not good. Okej. Nu är det ju hela fem stycken som kollar. Åh, älsike. Oj, oj. Jag ser bara tre. Eller fyra, men för jag är till också. Okej, vi behöver bygga power station. Power. Hur ska vi dra den här då på ett bra sätt? Så där, nu skriver någon, skriver jag i alla fall. Jag köter ju också. Är någon annan, det kanske någon annan vågar skriva. Vad har du byggt det där nu? Jag har inte klart på den sista grejen där. Det här är ju en power station. Jaha, för mer ström. Yes. Så den behöver ström. Nu är den här up and running. Hur ser vi ut finans? Nu går vi 8000 plus. Ja, det är bra. Nu ska vi se. Det blir mest att jag hänger bara med och ser vad som händer och kommer lite tips kanske. Ja, men det, alltså tanken är att jag ska diskutera. Så, nu är allting uppe och igång här. Vad tycker du vi ska göra nu då? Måste jag klicka på det här som vi byggde först där? Vänta, vet du den längst bort där som byggde den? Där är jag, nej. Nej, uppe i sig, där är jag. Nej, okej. Okay. Då var det den i mitten där. Vad är det den vill nu? Vi ska gå till finanser. Ja, profit. Vi har fått nya fossiler. Du tar extrakt DNA på alla de här, men det kan du inte ha råd med. Och den här säljer vi. För det går inte att göra något med. Nej. Det var ganska mycket vi fick för det ändå. Så. Gå till det mittengrejen en gång. Där ja, tycker du. Här måste du kunna göra någonting.
vi kan ju göra fler expedition och få fler DNA. Ja. Nu får jag. Ja, okej. Man gör det. Då jag stänger vägen där. Så där och då tar den ju ett tag. Den tar ju ett litet tag. Mm. Så nu är den igång. Då kan jag alltså klicka på första, den allra första byggnaden. Och se om vi hittar någonting där kanske. Nu har vi, nej, 48%, nu ser jag här. Mm. 70% alltså, fick kunna få fram en på alltså. Men då vi, ja. Undrar om man måste bygga en ny bur för några dinosaurier sen. Ja, ja, ja. Det här är ju en köttätare, det ser du ju här. Jajamän, ja, ser det, ja, just det. Jajamän. Sen kan man ju här i forskningscentret. Nu har vi en ny dinosaurie förresten. Ja, ah, nice. The research center lets you improve your park in various exciting ways. New buildings, upgrades and more await. Och här kan vi ju liksom uppgradera. Alltså typ research, alltså forskning. Vi kan ju kolla vad vi kan, vad vill vi börja forska först? Den här tycker jag är ganska bra, för då kan vi locka folk hit. Mm, det är sant. Den tar ju liksom, den går inte, tar inte lång tid att forska fram. Och nu borde ju research-teamet vara tillbaka. Var vart ingången någonstans förresten? Ingången är här. Ja, nu ser jag. Jag såg inte... Och här det kan vi välja om vi vill... Ja, det kommer redan folk där alltså. Ja. Ja, vad fint. Det gör det. Ska vi creata vår andra... Första, andra slott eller vad man ska säga? Mm. Och de är växtätare, så det går ju ihop. Chill, chill. Vi kanske kan göra typ två av varje kanske, eller någonting. Ja, jo. Du döpte bara en utav dem förut. Ja, det gjorde jag nog va. Ska vi se, vart har vi dem? Där har vi en. Oj, det ringer. Jag ska bara kolla vem det är. Rapportera ShroomsOnDuty. Nej. Jag vill kolla vilka det var som var. Men jag ser inte det. Ni kan ju skriva i chatten om ni är där. Om ni vill. Typ... tja. Är det något? Roaming. Drakmeister. Måste ha hänt med en gäst. Vill de ha toalett kanske? Ja, hallå. I'm back. Ja, nu kan vi bygga. Vill du ha toalett kanske? Där har vi någonting. Nu kan vi bygga den, ja. Den där kan vi bygga. Den där, ja. Cloach, ja. Men de måste ha någonting att äta också. Och presenter såklart ju. Den, det tycker jag ju. Du ska ju köpa fast food först egentligen. Okej. Okay. Jag säga. Det gäller ju om de köpa direkt, de måste äta. Jag skulle nästan köpa två stycken eller någonting. Ska vi ha en typ där då? Ja, vi köper den. För då går den ihop med... vet du det? Då går den ihop med strömmen nämligen. Mm. Den här kan vi ju redan göra. Den behöver ja, vi. Jag tänkte säga det, ja. Det är bättre att få pengarna. Ja, men det är faktiskt. This is Lambert, head of security.
So here's our basic conundrum. We want to keep our animals under control while simultaneously encouraging instinctive behaviors, because these animals have potential as combatants. Look, everyone's fear object, myself included, is to have these animals running free and loose in the park. But we can't exploit them globally without taking some chances. Vad är det man, vad så händer om vi tar accept? Det måste vi göra någonting då. Ja, det är någonting de vill att vi ska göra. Ta accept då. Yes. Händer ingen. Nej. Jag tror du kommer tillbaka sen att... eller vi kanske gav lite pengar gjorde vi kanske. Kan det vara det? Där är det, står det ju någonting vi ska göra. Någonting med fossilie. Ja, precis. High quality. Ja, vi ska försöka hitta en bra kvalitet på den, tror jag. Ja, men vi har ju, vet du, vi ska ju försöka få fram 50% av... det ser jag också. Det är lite målet, så är det nu. Men jag tycker ju, för att, alltså, om man ska vara... Jaha, ja, men då ska man släppa ut då, ja. Du kan ju titta på första sån här som av varje dinosaurie. Ja, den var ju fint faktiskt. Ser ut som de blandar in med någon anka och... Mm. Dinosaurier. Man har faktiskt ingen aning om vad de hade för färger, dinosaurier. Nej, så det här är ju mer chansning. Det har alltid varit chansning med dinosaurier. Vad ska den heta? Ingen aning. Jag vet inte. Göran. Ser ut, nej, det var G kvar. Jag bara skojar. Men du får se. Den får heta Göran. Ja. Han gick och käkade direkt, han var hungrig. Där är den exakt samma. Ja, men den kan man få roj. Det är ju lugnt. Men vi skulle kanske... Den... Jag kanske slänger ut lite mer mat till honom eftersom den är lite mer nu då, kanske. Vi ser hur det ser ut där. Like us, different dinosaurs require different diets. Make sure to place the correct type of feeder in an enclosure. I'm a red meat man myself. Sju av tio. Jaha, de tar slut till slut alltså. Ja, man får fylla på dem. Ja, okay. Men än så länge verkar det inte vara någon fara. Det är ju massa folk där. De går inte till det här köpstället där. Ja. Sen måste du slänga ut... Får det plats med en gift shop i hörnet där, precis? Där? Nej. Upp. Där, typ. Här, ja. Eller typ... Contract complete. Ja, jag fick 50. Nej, den där uppe. Gift där. Där, ja. Där. De två ska man skit. Jag tänkte mer om du här då, titta. Här på andra sidan. Andra sidan, nej, inte fel sida. Alltså, fan, det kanske är bra att lägga, men... Nej, det är nog bättre där uppe, skulle jag säga. Vid odlingscentret där. Odlingscentret? Ja, på andra sidan vägen nu, precis. Där, ja, exakt. Här på den sidan någonstans. Kan inte gå. Det ser inte ut som att det går att få den där. Nej. Det går inte att få den rätt upp där då. Om du tar den... Ja, där! Jag har sett den där då. Nu är jag nöjd. Nu får du säga nästa grej. Oj, där är ju den. Jag har ju utriserat upp sig. Security. Oj, vi får 1000, en eller mer miljoner. Ja. Ja, den får vi köra. Storm... Okej, den här kör vi. Okej. Jaha, vi hade... Ja, men det var ju mer pengar på den där, så att köpa den tycker jag ju.
Men då får vi nog... Det är bara en inne. Den har vi redan. Den vill att vi ska släppa... Kolla här. Incubating release at the hand lab. Jaha, man gör en till då får vi göra kanske. För det ingår ju i uppdraget då. Det är väl synd då. Det var samma på Fallout Shelter kördes nyss. Det var likadant. Vissa spel kan ju vara så lite. Next you'll need to incubate the animal in a Hammond creation laboratory before releasing and housing it in an enclosure. Ja, det var lite synd att det var så. Slösa lite för det här men... Research item from... Jag ser inte din logga i vägen, så jag ser inte vad det står efter Risa... Och så tar jag slutet. Min logga? Eller, ja men det står research item from Risa... Sen ser jag inte längre, för det är din... För mig, så, eller jag ska flytta på den själv förresten. Nej. Den är inte på streamen... In i streamen, men för mig är det i skärmdelningen här. Jaha. Så är det en logga där, någon anledning. Register Center, alltså... Ja, här är det, vi ska ha... Ja, det står Resources, Research Center 1. Ja, ACU, RIS, speed. Vi ska ha någon speed-grej där. Mm. Nej, inte den. Power upgrade kanske? Oj, vad mycket grejer du kan lucka det här. Den oj, är det nu vi ska ta. Ja, men det var det. Chill. Ja. Nu har vi inga pengar kvar nästan. Har du 100 000? Men då har vi gjort det uppdraget har ju. Ja, när allting är klart. Ja, det är bara två saker som ska... Det är bara att släppa ut dinosaurien och... Ja, och den andra är klar också, så det är bara släppa ut den så är klart ju. Ja, fick vi 1 miljon då. Den är ju ute där ju. Incubate and release at Hammond Creation Lab. Där kom det. Då såg jag, ja man, sådär. Fick ju inte det. Jaha, ska den gå emot... Då ska vi se här. Open and close the gate or otherwise let... Va? Open and close the gates or otherwise let the dinosaur loose to attack guests. What? Open the gate. Why? Det är ju liksom lite galet. Det är att de vill se... De vill testa vad som händer, alltså om vi... Om det är bra säkerhet, men vilket konstigt sätt att... Där kommer den. Gå ut med det nu då, så kan vi stänga den här grinden. Shit, vilket galet uppdrag. Ja, jag stänger ju på gästerna. Då kommer jag aldrig komma tillbaka. Tråkigt. Stackars gäster. Så, nu ska vi se över den. Så förbereder vi att hämta honom.
Tog han vägen? Jag undrar också, jag tyckte du säger det. En helikopter flyger där till den i alla fall. Där. Nu ska de söva honom. Stackars gäster. Ja, så länge han inte förstör något så är jag nöjd. Ja. Och jag har nästan åkt in i ledningen där. Okej, nu plockar vi upp dem. Och vi ska ju ha tillbaka dem hit. On route to pick up the asset. Ja, vad fasigt. Jag kommer behöva sluta vid 10 för då kommer en annan polare förbi. Ja, okej. Okay. Sådär. Ja. Så. Men vi fick inga pengar. Nej, vi fick inte det för vi skulle ha klart det där security protocol sånt där att det... Eller jag vet inte. Är ett nytt uppdrag det där kanske nu? Vi måste ju ha fått den här pengarna någonstans. Det ligger en miljon någonstans och väntar på oss. Contract. Den drog ju inte... Den står det att uppdraget failar om den dör. Den som man... Den vi slängde ut där först. Så borde ju det här vara lugnt. Ah, mission completed. Ah. Ja. Då tycker jag ju att vi faktiskt bygger den här nya grejen vi har fått. Mm, ja men gör det nu. Det kan jag. Eller vad menar du nu från det? Vänta. Jaha, vad fick vi den nu alltså? Japp. Mm. Vad är det för någonting? Den ska jag ha koll på om det blir... ja men alltså, varna för, den varnar ju för... oväder. Ja. Hör för mig. Ska vi ha den här? Ja, det kan vi ta. Ja, lite chill var det där spelet alltså. Inte dumt. Sådär. Det är ju fortfarande... Draken är kvar, vi har en Elektri... Jag kan inte ens uttala det namnet. Commander Root har vi också. Och ja, det drar Drake Master. Som är inne och tittar. Storm defense stations help protect you from storm damage. Useful, huh?
home defense center station. Ja, den skyddar om det blir en storm, ja. Mm. Du vill att han ska ta emot, antar jag. Mm. Ja, det var ju kanske inte bästa stället att placera den på då. Den skyddar en byggnad. Ja, just det. Det blir det ju. Men någonting vi kan bygga nu. Men du kan bygga en till då? Jo. Men någonting vi faktiskt kan bygga nu är hotell. Jaha, vi har inte byggt in den här klädaffären. Jag tog lite över där när det hände. Jag hade byggt klädaffären. Jag hade byggt andra. Men du får bygga vad du vill. Jag vill bara påminna om att klädaffären finns ju där om du vill bygga den. Men jag tänker, hotell är ju nice att ha. Men vi måste ju ha det någonstans vi kan få fram en väg dit. Typ. Vill vi ha ett hotell här? Ja, man kör på det. Det är kanske bra om ja, man kör. Ja, men det är jag kör på det. Men går det att få igenom en väg där? Det är det. Det kanske ska testa först. Nej. Nej, det var bra att du kollade det. Vi kan ju ha det här bortåt. Men jag tänkte att om vi ska ha någon till inhägnad så är det bra att ha plats här också. Ja, precis. Där borta är väl tanken att göra en till inhägnad eller så. Ja, vi kanske kan ha hotellet här. Men det kan vara bra kanske att när man då kanske man gärna vill, om man ska vara realistiskt, så kanske man gärna när man har varit på hotellet så kanske man gärna vill, fast du vet, nej, vet du, så är det egentligen. Om man ska vara logisk här, då ska inte hotellet vara där. För att då går man ju direkt ut från hotellet och hem sen. Det ska vara så långt bort som möjligt egentligen. Så man måste gå igenom hela parken när man ska hem. Hänger du med? Ja, fast jag tror inte det här spelet är så logiskt. Men det hade ju varit det värsta ju. Det är klart. We got the hotel. Vi går plus. Ja, men det är bra. Det är inte dumt alls. Och snart har du din dinosaurie. Oj. Men det var ju någonting vi hade något. Nej, det var bort uppdraget. Vi hade ett uppdrag att ta 5% för den. Men vi kan ju göra så här att man kan ju contract. Vilken var det? Det var den, va? Ja, precis. Så var det då. Jag tror det var den, för den måste ha varit. Ja, den ligger kvar då, tror jag. Mm. Nej, det var inte den ändå. Ja, det beror på vad som står här nere då. Sen, alltså när du stänger ner där. Som står i hörnet, där nere, ja. Exhibition for a small, medium or... Mm. Nej, det var inte riktigt den. Nej, jag vet inte. Är det den här vi ska uppdatera? Inte Ranger där, inte. Den här är du ska uppdatera. För att klara ett uppdrag. Ja, just det. Det såg jag. Det står där. Det står ju längst ner. Mm. Vilken är det då? Ja, den vill att vi ska ha fram den här nu.
Då behöver vi ha en annan anläggning för att ha den. Men en tanke är ju att vi kan dela av det här. Hänger du med? Mm. Ja, men det kan funka ju. Och ha köttätare på ena sidan. Eller först att vi kanske gör en liten, liten inhägnad. Där de kommer ut i. Hänger du med? Ja, eller hur menar du nu? Att precis vi... Vänta, jag ska visa. Precis vid ingången, eller utgången här. Så gör vi en liten, liten inhägnad. Ja, just det. För alla kommer ut därifrån, ja. Ja. Ja, just det. Så kör vi en inhägnad här. Som alla kommer ut i. Och så söver vi dem. Och flyttar dem dit vi ska ha dem. Vad ska man inte ha liksom ingångar in till de här? Som bygger ingångar så att vi bara öppnar dem sen. Kostar det inte att åka med helikopterna? Jag vet inte om spelet tänker så. Nej, jag tror inte det. Jag vet inte. Nej, nej, det kostar nog inte. Nej, ja, men då... Vi kan ju testa i alla fall liksom, den här planen. Mm. För då måste vi sätta ifrån... Där. Typ så. Typ något sånt. Kanske lite till. Mm. Och typ rakt ner där. Och ihop. Eller hur? Men det är jättesmidigt ju. Va? Det är väldigt smidigt. Och sen tar vi typ... Därifrån och delar av bara. Mm. För vi har ju stängsel här nere också. Men det blir ju skitbra ju. Då måste bygga en väg på andra sidan så man kan se de här dinosaurierna. Fast just, nu har du ju en dinosaurie. Ja, den kan du få söver sen. Ja, vi får söver den sen. Ja, absolut. Typ där. Sådär. Ja. Men då måste man... kolla hur andra sidan ser ut där. Alltså. Hur kan man gå ut? Vi får ju ta bort träd här. Ja, det får vi göra. Ta bort allting runt där åt det hållet där, typ. Det kostar lite. Mm. Ja, det kostar ganska mycket sen är det. Vi tar bara bort det här som vi måste nu. Bara för att kunna... Så typ. Ja, men det blir bra. För då kan de i alla fall stå där och kolla lite då. Men nu måste vi ju söva den här direkt. Annars kommer den ju typ dö. Har vi inga som är ute? Nej, det har vi inte. Ska vi börja forska på den nu då? Mm. Men då undrar jag vad som händer när man tagit alla de där då? Inga mer forska? Och så kan jag forska fram något mer sen. Vad var det vi skulle... Det är om du går in dit en gång. Vart då? Dit? Nej, där det var. Där då. Nej. Nej, inte dit. Men det kan jag också kolla. Men där, nej. Här menar du? Nej. Gå ut därifrån. Nej, alltså ut helt därifrån. Nej. Ja, just det. Det är samma där borta. Där inne. Ja. Nu fattar jag. Ja. Nej, sak så. Skit det annars. Så, då ska vi hämta den. För vi över en dit. Mm. Och så ska vi kanske förbereda för att ha
en köttätare. Eller hur? Vänta, först ska vi se vad vi kan lägga. Den. Men den går ju där. Eller hur? Den funkar, ja. Och så ska vi ha en... Vägen måste vi dra. Och så ska vi ha kött i ordning. Det kommer ju dröja ett tag innan vi kan kunna ha den här dinosaurien, men det är bra att förbereda. Ja, jo, men det tycker jag. De har inte kommit in med någonting. Har vi fått någon ny dinosaurie här då? Jo, nu har vi fått den här. Nice. Den kostar nästan den, allt vi har just nu. Det kan vi förvänta lite med det. Vänta, vi kan kolla. Vi går nog plus, tror jag. Men den ska vi inte... Det gjorde du faktiskt. Men den ska vi ha inne i... Inte den nya då, eller tänkte du? Den ska vara här. Ja, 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 man, precis. Ja, vi kan lika nu göra den. Så vi har den. Den lockar ju... Alltså grejen är att den kommer ju locka folk. Ja, just det. Det är klart det är, men... jag glömmer bort det att det är... Det känns mer som ett forskningscenter bara. Glöm bort att det är folk som glömmer. Medan den laddar så hinner jag springa på toaletten snabbt. Triceratops, det var nog många favoriter när alla var små. När alla är små. Nej, men inte mycket. Så när det låter. Snart är den klar. Nu har vi en annan grej. Vi ska göra Citeratus. And I'm back. Välkommen, välkommen. Välkommen tillbaka. Det har bara blivit en dinosaurie här. Då släpper vi ut honom i inhägnaden. Det är en liten filmskan att kolla på. De är lite coola alltså. Special relationship. What I have with Claire.
to most of the server end. Anyway, nice to meet you. I see you've hatched a triceratops. Might be cute now, but that's only gonna last for about a week. För jag tror vi behöver söva den först innan vi kan hämta den. Ja, det låter nog lite logiskt där. Ja, för vi kan inte göra någonting med den innan den är sövd, så. Nu kan vi behöva göra mer mat också. Ja, just det. Jo, men det måste du göra, Roger. Men det är ju synd att ingen är social och skriver någonting. Ja. Jag skriver inte säng där bara, men jag vet inte, är du inne på kanalen? I så fall är det bara du och jag där nu. Ja, det kan vara så. Jo, ja. Men det, den ligger väl kvar där sen, eller? Eller tar du bort den sen, kanske? Nej, den ligger kvar där. Ja. Så, fossiler. Vi fortsätter väl att leta där då, efter, efter de här. Du ska leta efter den här andra, ser du nu, den här... Köttätaren. Ja. Och så behöver vi gå hit. Ceratosaurus. Nej, här kan vi inte göra något. Vi har inte råd att göra någonting här. Men jag tror inte vi har råd att göra det. Nej, vi får vänta lite. Den kostar 550. Mm. Men vi borde gå med vinst i alla fall. Ja, det gör vi. Det var, man får vänta lite. Det här spelet håller jag på fortfarande efter när man stängt av det. Ja, det verkar så. Så risken är att alla är döda när vi är tillbaka här nästa gång. Jaha, du menar så? Det är, kan det vara så alltså? Ja. Om man inte har tillräckligt med maten. Men det är lite tråkigt där. Kan man se hur många folk det är som är inne? Det vet jag inte. Det här har varit lite kippad ut. Det står ingenting där nere, jag ser inte vad, det står ju här nere, det står ju pengarna. Sen står det stjärnor, sen står det någonting annat, sen står det någon konstig stjärna, sen ser jag inte mer. Dino, facility. Ja. Nej, det står fyra av tio. De här behöver fyllas på snart. Ja. Kan ju vara lika bra att göra det kanske.
Vi har råd, men jag måste mycket inte så. Ja, vi får ta oss råd. Vi får vänta lite längre kanske, men det... Vad var det mer du tyckte vi skulle ha? Vad tyckte vi skulle ha? Oj, vad är det? Okej. Okay. Jag vet inte vad du menar riktigt. Du tyckte vi skulle göra någonting ju. Jag vet inte vad du menar. Vad menar du? Nej, men vi skulle ju göra någonting. Vi skulle bygga någonting, tyckte du. Förut. Nej, det var du som ville bygga den här klä-shoppen. Det var det du menade, kanske? Ja, kanske. Är det... Vad är det? Ja, sjuk dino. Aha. Så där, då är de där och ska hjälpa någon. Det går bra. Vi kan ju, och så kan man ju göra så här. Kan man köra den bilen då? Yes. Åh, shit, och det var ju nice faktiskt. Och så kan man ta foton. Det är en gilla öran grej. Ja, det var en bra bild. Åh, va? Fick man pengar för det? Yes. Men hur många bilder kan man ta då? Så många som helst, fast de blir mindre värda. Ja. Ja, man kan ta bilder på varje dinosaurie. Där måste man ju också. Sen att det var en svans där på hörnet bara. Va? Det var en svans på en annan dinosaurie på hörnet där. Ja. Men annars var det inte någon. Ja, det är lite chill alltså. Det finns ett spel, Horizon Zero Dawn, som jag spelar. Mm-hmm. Och där har de så här, man kan ta bilder, man kan pausa spelet när man vill liksom. Då ska man åka runt med kameran hur man vill ungefär och ta bilder. Och där sitter jag kanske sitta en halv. Så får man ju mindre och mindre betalt. Ja. Ja, species repetition penalty. Ja, just det. Mm. Ja, det är bättre att ta bara en. Men du hade, det var tre vi har slängt ut här, va? Sitter minus igen, tror jag, för 5 och 3. Jag tar ganska mycket ändå för den där. Ja. Ja, men composition, alltså du får ju bättre bild du tar, desto mer får du. Men sen får du minus för att du tar på samma dinosaurie. Mm. Så tar du en skitbra bild, kan du fortfarande, oj! Nu fastnar du där ute, eller? Nej, du kan... Nej, det är inte så djupt där. Nice job. I feel like they're starting to understand one another.
Det är en liten ledare där. Det blir ju bra. Jag syns att det inte bara var den. Minus vi fick med de andra, tror jag. Ja, man ska försöka ta bara en enskild bild på den. Så nu kommer du få minus på flöden jag har tagit på den egentligen. Fast för enskild. Ja. Ja, förstås. Men det var ju kilsidan då. Jag gillar dem här. Sen måste vi ju sätta en grind här också, inser jag ju. En grind är på andra sidan, ja, just det. Man kommer in dit. För det har vi ju inte där. Så. Då har vi råd att bygga den där andra dinosaurien, tror jag. Borde vi ha nu. Yes! Vår första köttätare. Ja, det blir spännande att se hur den blir. Under tiden... Nej, nu gick jag fel, men ja. Vi kan göra så här. Så gör vi mer research, forskning. Mer pengar. Snart borde min polare komma. Ja, just det, det var ju vi nu. Mm. Men vi ska försöka bli klar för ut den här dinosaurien först, tänker jag. Ja, men den tycker jag. Den borde kunna få. Mm. Nu är en ny video kvar på det. Vi kan ju passa på och... Nej, vi har inga pengar. Då gör vi så här innan vi... Vart har vi? Där. Ranger. Och... Fyll på den där. Mm. Så att den är redo. Ja, precis. Men det är ju bra tänkt. Är du beredd? Ja. Ja. Jag kollar på min andra dator här. Jag har ju två datorer. Den ena funkar bra på den andra, och den andra funkar bättre på den andra. Den får åka in och fota. Yes, vad ska den här heta då? Tore. Okej, nu behöver vi söva den här ganska snabbt. För den vet ju att den inte... Den har ingen mat. Mm.
What are you doing with the place? Adding to the list. I can't thank you enough, which means I'm not gonna try. Vad var det jag hade tänkt göra som kostade pengar? Jag visste att jag skulle ställa ut en till matgrej. Ja. Vad många folk, kolla hur många folk det är. Ja. Yeah. Det är för att shit, de har... Vad som vi säger, köttäparen först. Mm. Eller fast det är bara för att den är där. Var det hotellet som ligger där, va? Ja. Nej, eller var satt du hotellet? Hotellet är där. Det är så, det är det. Så, och då ska vi också... transportera. Och vi kan ju faktiskt göra så här. Vi har ju Ranger. Där. Transportteam. Kul musik alltså. Kan du ta kort på folkena? Ja, det tror jag nog. Prova det. Ta kort. Se om du får någon... Nej. Nej, ingenting. Det är nog bra till det alltså. Det där var ju faktiskt kul grej de lagt till alltså. Försök att få med... Jag sätter en några på andra. Ja, just det, du har inte åkt över den där. Den kommer dit alltså. Där ja, den är ju. Ta den när den är här. Oh, aha, där uppe är ju... Den blir ju bra. Ja, kolla där. Ja, var ju bra. Ja. Yeah. Kill. Ja. Nu börjar min polare gå, så då ska jag kanske börja avsluta. Ja, vi kör vidare på den om du vill det där. Ja, men det tycker jag. Så. Mission at Commercial Park. Han käkar och han käkar. Men då pausar vi här nu då. Ja, du vet den här. Nu såg han efter. Jag såg att han efter det. För nu. Ja. Empty. Och den döper vi till... Fend. Jag får vara med har det så. Ja, vi vet ju att det är den. Så. Då skönt direkt från det. Quit. Och så, tack för er som var med och tittade på streamen. Ha det jättebra, så kör vi live igen nästa gång vi kör. Ha det gött. Chill hej på hej. Tja då.